There is something I need to tell you. God kväll, Ander, Ystadspolisen. You have kids, right? Yes, I have one daughter. Linda Wallander. And she's a policeman as well. Fort, skynda, ring in den här bilen. It makes me grey with worry. Vad håller du på med egentligen? Fick du inte lära dig någonting i den där jävla skolan? Proud too, huh? Yeah, proud too. Yeah, proud too. Linda! Stefan Lindman. Skulle du inte ha kommit lite tidigare? Ja, vad vill du? Jag vill att vi fortsätter. Polis! Henning Mankell's Wallander. Now available on DVD and Amazon Instant Video.